Hej, Elin Bromenell här igen. Jag har gjort den här filmen speciellt för dig som undrar om du, din son eller dotter, din bror, kusin eller syster, din vän eller granne hade hamnat på Vipeholm om de hade levt runt kariesexperimentens tid på 1930-, 40- och 50-talen. Jag får ofta den frågan, jag förstår och jag känner att den är viktig. Jag har skrivit en bok för 15-20 år sedan om kariesexperimenten på Vipeholm som har legat till grund för många tv-inslag, radioinslag, böcker och filmer om kariesexperimenten. Det är ingen annan som har forskat om dem. Och det är ingen annan som har forskat om Vipeholm heller, än så länge. Men det är som tur är flera som forskat om det som kallades sinnesslövården. Och det bästa som finns att läsa just nu, det är kanske de här två böckerna. Carl Grünevalds berättelse och Sara Hanssons avhandling. Jag har just nu ett forskningsprojekt finansierat av Vetenskapsrådet tillsammans med kollegor från funktionshinderforskning, idéhistoria, medicinhistoria och psykiatri om vården på Vipeholm 1935 till 1962. Det enda stället i hela Sverige som under den tiden tog emot det man då kallade svårskötta, obildbara sinnesslöa. Vi kommer inte att publicera något om vår forskning förrän 2024 och 2025. Men idag när jag gör denna filmen är det 2023 och jag vill gärna berätta lite om det vi vet hittills. För dig som undrar vad Vipeholm var och vem som bodde på Vipeholm. Vipeholm öppnade sina portar 1935 och var då Sveriges 95:e anstalt för vad man kallade sinnesslöa. 30 år tidigare, 1904, hade staten börjat ta ansvar för att ta hand om människor som man kallade sinnesslöa genom att ge understöd till de hem som redan fanns. Inte förrän på 1920-talet tog staten på riktigt ansvar för den här gruppen genom att öppna egna statliga anstalter eller hem. Vården av det man kallade sinnesslöa, det var alltså till skillnad från vården av sinnessjuka fram till dess en angelägenhet för hemmen där man föddes. Och när det inte fungerade för fattigvården eller vårdhem, beroende av eldsjälar och välgörenhet och ofta dominerad av kvinnor, kompetenta kvinnor. Inte förrän intelligensmätningarna kom hade man något objektivt sätt att bestämma vem som platsade på ett hem för sinnesslöa och vem som inte gjorde det. Innan dess var det ganska godtyckligt. Men med en IQ under 70 klassificerades man som obildbar sinnesslö. Och det betyder oförmögen att ta till sig undervisning eller bildning så att man kunde lära sig ett yrke och bidra till sin egen försörjning. Med en IQ mellan 70 och 80 klassificerades man som bildbar sinnesslö. Man kunde lära sig tillräckligt för att ha en sysselsättning där man bidrog till sin egen försörjning. Det öde som man mötte inom anstalts-Sverige var väldigt olika beroende på om man klassificerades som bildbar eller obildbar. Som bland flera andra Mattias Thydén beskrivit i sitt bidrag till steriliseringsutredningen. Av de 62 888 personer som tvångssteriliserats i Sverige var många just bildbara sinnesslöa som tvingades till sterilisering för att bli utsläppta från statliga anstalter. Men få så kallat obildbara sinnesslöa blev steriliserade och inga intagna steriliserades på Vipeholm därför att de var riktigt sjuka och hade inte någon sexuell drift som gjorde det aktuellt att steriliseras. De kunde inte ha samlag och de kunde inte få barn. En normalfördelningskurva säger att enligt Wechslerskalan så har 2,2% av vår befolkning en IQ under 70, 2,2% en IQ över 130. Men 2,2% av vår befolkning bodde inte på Vipeholm på 1930-, 40- och 50-talen. Vipeholm var en statlig specialanstalt för riktigt sjuka människor som också hade en IQ under 70.
De hade mycket stora vårdbehov i kombination med till exempel ett intellektuellt funktionshinder och ofta i kombination med psykisk ohälsa och var därför vad man då kallade svårskötta. Idag vet vi så hemskt mycket mer om intellektuella funktionshinder, hur autismspektrat fungerar eller ADHD, om varför ett liv med sådana tillstånd kan medföra psykisk ohälsa. Vi kan förebygga och häva epilepsianfall idag. Vi vet vilka organ som utvecklas fel vid vilka tillstånd och varför vissa reagerar med undertemperatur när andra får feber. Och mycket av det vet vi tack vare att läkarna på Vipeholm iakttog, skrev ner och forskade på vad de såg. 1935 så fanns det 95 hem för så kallade sinneslöa i Sverige och 1955 så fanns det 130 sådana hem. Om familjen inte klarade vården, om en barnläkare rekommenderade det eller om lärarna i skolan märkte att ett barn inte kunde ta till sig undervisningen, då kunde en utredning göras där bland annat IQ mättes. Och i första hand fick det sinneslöa barnet eller vuxna i så fall komma till ett hem nära sin familj. Om den anstalten eller det hemmet inte klarade vården, då kunde man slussas vidare till ett hem där de hade just den kompetensen som behövdes, ofta lite längre bort från familjen. Och om man hade svårt att anpassa sig där, då hamnade man ofta på något av de statliga specialanstalterna som hette Salbohed, Vänersborg, Salberga, Källshagen och Västra Mark. De här anstalterna kallades sjukhus. Inte för att man vårdade sjuka där, utan för att de administrerades som sinnessjukhus och därför lydde under sinnessjukvårdsstadgan, under vilken patienter kunde tvångsvårdas. På dessa 5 sjukhus och på Vipeholm så kunde alltså patienterna tvångsvårdas. Ju svårare du hade att anpassa dig och ju större vårdbehov du hade, ju längre från din familj transporterades du i sinneslövården. Och det allra längsta bort du kunde komma hette Vipeholm. Om en intagen på något av de 130 lokala hemmen eller anstalterna inte kunde sköta sin hygien, inte hade fungerande sväljreflexer, var utagerande och skadade andra, hade självskadebeteenden, hade ljud för sig som störde eller väckte andra, åt saker som man hittade, stoppade in saker i kroppsöppningar, då kunde man ställas på kö till Vipeholm från de 130 andra anstalterna eller hemmen. Och många av skadorna hos de som var intagna på Vipeholm var orsakade vid förlossningar. Runt sekelskiftet, under de decennier när förlossningsvården låg långt före neonatalvården. Barn med funktionshinder vi sällan ser idag överlevde plötsligt förlossningar, men kunde ännu inte få rätt vård efter förlossningen. Kanske föddes de med hydrocefali, det får du googla på. De var ofta förlösta med tång. Unga personer med demens orsakade av alla epilepsianfall upp till 3 om dagen som de var utsatta för. Och människor med rejäla skador av hjärnhinneinflammation, de kunde till exempel hamna på Vipeholm efter en sväng genom andra anstalter. På Vipeholm fanns 1000 platser och där fanns personal med kompetens att mata förbi sväljreflexen. Sond funkar ju inte om du är rädd för sonden och vill dra ut den. Där fanns personal som var beredd att följa med i snabba humörväxlingar. Och där fanns tvångsmedel för att hindra självskadebeteenden och att skada andra. Kön till Vipeholm var jättelång. Man kom aldrig dit direkt från hemmet, utan bara med remiss ifrån en läkare som intygade att ingenstans i landet kunde man möta den här personens stora vårdbehov. Vi ser i källorna att på Vipeholm fanns nog både kärleksfulla händer
och elaka nypor. Vi ser också att alla där var långt hemifrån. Och precis som inom LSS-vården idag så fanns inga händer med professionsutbildning. Sjuksköterskorna var få på Vipeholm, en per avdelning, och de 300 vårdarna rekryterades precis som idag utifrån om de verkade ha hjärtat på rätt ställe. Man sov i en sovsal med 5 andra personer. Man tillbringade dagen till stor del utan meningsfull sysselsättning, ofta i sängen eller i rullstol. Man framlevde sitt liv inramat av förutsägbara och lugna rutiner, låsta dörrar, okrossbara ting och spolbara ytor. Det var ett lugnt och förutsägbart liv, men verkligen inget paradis. Om du undrar om någon person som du tänker på hade varit intagen på Vipeholm på 1930-, 40- eller 50-talen, så tänk så här. Hon eller han hade fått stå i kö länge och under tiden hade de levt på någon annan anstalt där man ville bli av med honom eller henne för att man inte klarade av att möta vårdbehoven. Ett intellektuellt funktionshinder, ADHD eller autism hade inte räckt i sig. Hon eller han behövde också vara rejält utåtagerande, till exempel rejält sjuk eller funktionshindrad. Antagligen behöva blöja och hjälp med matning. Och när du sitter där och tänker, kom ihåg en sak. Ett samhälle är aldrig bättre än det vi ser i dess omsorg om de allra mest sårbara. Hur tycker du att vården av de allra mest sårbara ser ut idag? Hur kommer vi att bli ihågkomna av framtida generationer om de dömer oss utifrån den vård vi ser omkring oss idag? När vi vet så oändligt mycket mer än de visste på Vipeholms tid.